Välkommen till Örnsköldsviks museum och konsthalls vuxenpyssel. Ja, kanske nummer ett. Här sitter vi och tesar ull. Det här är en norsk vildsau, tror jag det heter. Det är inte så bra på norska då. Men jag har läst den här på auktion och det vart löjligt dyrt. Men jag ville ha den. Det är alltså en fårsort som har gått. Vind för våg i de norska fjällen. Och sen har jag lyckats få köpa den. Och det här är en ganska sträv ull. Jag säger sträv. Det är tjocka fibrer. Det är en hel del dödhår i den. Den är lite rough. Men det är ett önskemål från en släkting om att få en kofta stickad i den här ullen. Och jag tesar den här, plockar bort sånt som är skräp och så för att kunna karda den på kardmaskinen. Vi tog och gick in. Regnskurarna övermannade oss. Men här är kardmaskinen. Det är en Ashford. Och det är museets. Så att om man vill karda sin ull så se till så att den är ren, torr, plockad så att det inte är massa skräp i den. Så kan man komma in på museet och karda den. Hör av er till mig först, men så löser vi det. Man ställer in den på det sättet att man, de här borstarna som hjälper till att packa ullen ligger mot den stora trumman. Sen så tar man sitt fluff, lägger det och när man har så här ren och fin ull så brukar det faktiskt räcka med att man kör igenom ullen en eller två gånger. Så är den färdig att spinna sen. Hur mycket kan man köra igenom då? Tills man får lov att ta bort kardfloret. Det ser man på taggarna på den stora trumman. När det börjar bli fullt här, då är det dags att avbryta och ta loss det. Men man får plats med kanske 1,5 hekto ull. Så att det är inte dags än på länge. Så, nu har jag processat ullmängden som jag ville karda och ta loss borsten, ta piggen och dela på det som har fastnat på rullen. Det kan vara, alltså är det långa ullfibrer så kan det här vara lite kämpigt, men det är ju inte, vad heter det, rocket surgery, så man kan ju liksom, man gör det bara. Man drar det så här. Så. Då har man en öppning. Det är som en metalliskt på den här sorten. Så att det är lätt att göra det. Och så tar man tag i ullen och så drar man loss den. Och ibland så fastnar det så här. Då får man hjälpa loss med ispiggen. Eller kanske en karda. Eller något. Så man får loss sitt nu kardade ullsjok från kardmaskinen. Så, voilà. Här är då ungefär 1,5 hekto färdigkardat. Om jag håller upp det mot ljus så ser jag att det är parallella fibrer. De ligger snyggt utredda. Det är bara för mig att dela upp det här i bitar. Sätta mig vid spinnrocken och sen trampa. Så att jag får ett garn som jag vill ha det. Vid något annat tillfälle så tror jag att jag kommer att kunna visa hur man gör när man blandar färger i kardmaskinen. Men som jag sa, Örnsköldsviks museum och konsthall har den här. Det är en Ashford, en jättebra manik. Om man hör av sig till mig så kommer man kunna få använda den. Om man bara ser till så att ullen är ren, torr, så kan jag hjälpa till att karda. Så. På ett bra sätt. Over and out.